Jag filmar mig själv. Hur? Är det digitalt? Ja. Visst är det det. Dörren är med och landar. Det är roligt då. Är du med, du? Jag tycker bäst att filmen var allting nere på paddlet. Då du flög där. Ja, så. Det var ju precis. Hör du där, fan, ska jag inte ta bort dig? Jag hörde att det var ju på den YouTube-en. Ja, men det ligger ute allting. Ja, men vad fan. Det är helt nej.